Jag ska använda digitalt verktyg för att lösa den här. Och sen ska jag visa hur jag får samma resultat utan digitalt verktyg. Eh, jag tycker det är roligare att först lösa den här och manuellt och se vilket svar jag får och sen titta på digitala verktyget och se om det stämmer. För det är så jag ofta brukar använda den här till exempel i prov. Så kan man ju lösa den här först. Så det första jag gör är att jag multiplicerar in Femman i parentesen här. Och då får jag fem stycken x upphöjt till 2 minus 5 gånger minus 2, det är minus 10 är lika med x upphöjt till 2. Sedan vill jag ju få x kvadrat ensam på ena sidan. Så det jag gör här först är att jag tittar på vilken sida har det största x kvadratvärdet. och Det är ju det här 5. Det är ett större tal än 1 som jag har här. Så då tar jag och adderar över 10 här för att undvika att det blir 0 på den här sidan. För ibland så, så blir det skriver man någonting annat så att man råkar göra fel. Så här så får jag alltså då 5 x i kvadrat är lika med x i kvadrat plus 10. och sedan minus x i kvadrat där minus x i kvadrat där så får jag fyra stycken x i kvadrat är lika med tio. Sedan dividerar jag båda sidorna med 4. så att vi kan skriva det också eftersom att jag har skrivit med röd hela tiden så här långt. Jag får x i kvadrat är lika med tio fjärdedelar. Sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor Så jag får x är lika med och i samband med det så skriver jag också det här plus minus tio fjärdedelar. Så svaret här det är att jag har en lösning som är det negativa värdet. Så minus kvadratroten ur tio fjärdedelar. Och den andra lösningen kommer att vara den positiva lösningen. 10 fjärdedelar. Och vilken man börjar med spelar ingen roll. Så Det spelar ingen roll om jag kallar X1 den positiva lösningen och X2 den negativa eller tvärtom. Så där har jag mina lösningar när jag löste det här manuellt. Men sen då om jag använder digitalt verktyg så finns det lite olika alternativ beroende på vilken räknare man har. Och här så använder jag Casio-räknaren och då trycker jag options. Och sen väljer jag F4 kalk. Och sen väljer jag F5 solv. Här. Så trycker jag på F5 och så sen skriver jag helt enkelt in hela ekvationen precis som den står. Så jag skriver 5x upphöjt till Förlåt, jag skriver inte alls det. Jag skriver femman här och så skriver jag parentesen. Det är en parentes här. Sen x i kvadrat och så sen minus 2. Slut parentes. Så har jag skrivit hela vänstersidan. Sen skriver jag ett likhetstecken. Och likhetstecknet får jag genom att trycka shift och den här knappen så dyker det upp. Och så skriver jag x upphöjt till 2 där och så trycker jag execute. Och så står det i litet varningsmeddelande att det kan finnas fler lösningar till den här ekvationen. Jag trycker exit och då ser jag mina lösningar. Det är ett mängdklammer här så att jag ser att jag får två stycken lösningar. Det ena är det negativa minus kvadratrot ur 10 genom 4 och det andra är den positiva och då ser ni att jag får samma lösning som jag löser det utan digitala verktyg.